Larsson på nytt mot Attashkade, så kommer det bra läge. Attashkade spelar mot Mustafa som skjuter, och då räddar Öst. Och Attashkade på returen. Målskytt fram till 1-0 för Örgryte. Oj då, han missar Kjajic. Och Fritzson får chansen. Och bollen går i stolpen. Returen i mål. Kvitterat för Degerfors. Men vilken tilltrasslad situation. Ludvig Fritzson utjämnar för hemmalaget. Efter att Kjajic fullständigt gått bort sig. 2-2 läge. Rögryte, Attashkade på pass av Östling. Men jag skjuter själva på täckande Degerfors-spelare Motumba. Motumba viker in och skjuter i mål! Vilken debut ifrån Martin Motumba! Ja, han har inte varit många minuter på planen. Han kom in för sisådär 5 minuter sedan. Och var det någon som undrade hur dagsformen ser ut för Martin Motumba, så kommer en ögonblicksbild här. När han dribblar, viker in och finner luckan förbi Jesse Öst. Solberg, Lajuni, och framför mål dyker Haidar upp. Govend Haidar gör 2-2 för Degerfors. Och det är kvitterat för andra gången i matchen. Hanna Frögryte. Och nick i mål i röran. Johan Hammar gör 3-2 för gästerna. Och nu händer det väldigt mycket i matchen. Johan Hammar ger Örgryte ledningen för tredje gången här idag. Och det är efter hörna som mittbacken...